Hej och välkomna till webbsändningen för gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Ekumeniska centret i Alvik. Du kan också titta på den här sändningen i efterhand och det gör du via gemensam framtids webbplats eller via YouTube. Jag heter Susanna Järlund och jag arbetar med kommunikation för gemensam framtid och jag är även kommunikatör på Svenska Baptistsamfundet. Du ser mig här varannan vecka, tisdagar klockan 14. De andra veckorna så ser du framförallt Lasse Svensson som är projektledare. Processledare i gemensam framtid. Du kan skicka in frågor till programmet i direktsändning och det gör du till adressen live@gemensamframtid.se. Du kan också använda en chattfunktion som finns i sändningsfönstret om du tittar nu när vi sänder direkt. Om du inte hinner ställa frågor under programmet så sparar vi dem och tar upp dem i nästa program så det går bra att skicka även om du tittar i efterhand. Idag så har vi med oss Josefin Arrhenius och som är frilansande talare och projektledare och arbetat länge med ledarskapsfrågor både i och utanför kyrkorna. Jag vet att du även har varit projektledare för festivalen Frizon i 3 år. Vi ska prata lite grann om ledarskap i gemensam framtid. Men först så ska vi se ett inslag med Stefan Attefall. Han är civil- och bostadsminister och har även ansvar för trossamfunden. Han var här och invigde Ekumeniska centret förra fredagen den 25 november. Och vi passar på att fråga honom lite grann om vad han tycker om trossamfundens roll i svenska samhället och om stödet till oss här i framtiden. Vi vill förvarna dock om att ljudet från inspelningen blev lite färgat av den festliga stämningen här på Ekumeniska centret. Det är alltså inte bara Attefall som hörs. Men vi tror ändå att han svarar på några viktiga frågor. Så här kommer inslaget. De här ballongerna lyfter på samma sätt som er verksamhet lyfter mot skyarna. Då inviger vi Svenska Ekumeniska centret i Alvik. Ja, jag står alltså här med Stefan Attefall som är civil- och bostadsminister. Har alltså med trossamfunden, som har varit här och invigt Ekumeniska centret. Jag skulle bara vilja fråga om ditt första intryck till centret. Ja, det verkar vara fantastiska lokaler och trevligt att man kan samlas för många organisationer. Jag tror att det är bra både för att det blir mycket snack och kultur och ting och fikat och så. Men också därför att man kan samverka. Man kan lära känna varandra, man kan nytta varandra. Så jag tror att det är en jättebra idé. Om vi går till trossamfunden och Sverige idag, vad ser du som trossamfundens viktigaste uppgift? Alltså trossamfunden ska vara ett trossamfund. Det säger ju där sina medlemmar och de som besöker gudstjänster. Det budskap man har. Man ska möta människors frågor om livets mening, vart det är på väg någonstans. Men sen vet vi också att trossamfunden spelar en stor roll för sociala insatser, för att vara en generationsövergripande verksamheter. Och sen är det en viktig del i ett vitalt civilt samhälle. Det krävs starka organisationer, starka samfund för att också bidra till en bra debatt i samhället. Samtal om värdefrågor men också om biståndsfrågor och mänskliga rättighetsfrågor. Sånt som har till exempel här också. Hur hänger det här ihop med det stöd som staten ger till trossamfunden? Vad finns det för... Vad vill staten uppnå genom att ge det här stödet? Statens stöd är ju en ganska litet stöd i det stora hela, men ett viktigt stöd, inte minst för kanske kyrkor och samfund som inte har så stark ekonomi. Det är också en signal om att staten uppskattar trossamfundens arbete. Och sen hjälper ju till också exempelvis att vi kan se till att det finns fungerande andevård på våra sjukhus. Och det gäller ju både för olika kristna riktningar men också för muslimska samfund. Så att bidraget spelar en viktig roll. Sen är inte det kyrkor och samfund står och faller med. Men de är viktiga signaler från statens sida och tillsammans med andra saker som exempelvis avgåttsrätt och gåvor till ideella organisationers hjälpverksamhet och stöd som har vinnat också ut i kommunen. Skulle det finnas någon anledning till att staden skulle göra det tycker jag inte. Det finns en sån debatt och den stora debatten, politiska debatten, det är mot de som vill avskaffa stöd. Jag tycker det är viktigt stöd, särskilt när vi stöder kultur, därför att vi vill ha mångfald av kultur. Vi stöder idrott, vi stöder många olika verksamheter i ett land. Och så länge vi gör det, då är det fullständigt märkligt om man inte skulle ha ett visst stöd också i trossamfunden. Ja, tack för det. Tack. Och nu går vi tillbaka till studion.
Ja, och då är vi tillbaka i studion igen, där vi har en gäst idag, Josefina Lenius, som arbetat med ledarskapsfrågor i kyrkor och företag. Och vi ska prata lite grann om ledarskap i gemensam framtid. Det är ju så att kyrkan ska välja ledare om ett halvår ungefär, och nu har 5 kandidater lyfts fram till den här slutomgången. Alla de har ju lite olika egenskaper och inriktning, så jag tänkte helt enkelt fråga dig, Josefin. Vad tror du är viktiga egenskaper för en framtida kyrkoledare? Det är roligt att få vara en person som ska tycka om det överhuvudtaget. Det känns som att vem kan säga det? Men ska man göra ett försök så tror jag att en sådan ledare behöver vara en duktig lyssnare förstås. Men jag tror också att en egenskap är att kunna välja sina krig. Jag tror att den här människan behöver vara lite av en gås faktiskt. Det kommer, när det gäller ett kyrkosammanhang där vi har så oerhört mycket viljor och känslor och människor som vill så mycket och lägger så mycket av sin tid, så krävs det en god insikt att välja sina krig och att låta vissa saker rinna av en, tror jag, och andra väljer man att ta. Och jag har pratat lite om ordet självinsikt på sistone. Jag tror att en av de viktigaste egenskaperna för en ledare i det här läget är faktiskt självinsikt. Jag tror att gemensam framtid behöver både en förvaltare och någon som vill driva framåt. Och att hitta den balansen är inte alltid så lätt. Och det tänker jag när jag läste intervjuerna med de här kandidaterna, så det är flera som säger på frågan, vad är dina ledaregenskaper eller vad gör dig till en god ledare? Så det är flera som har sagt att det är för andra att avgöra. Mm. Och det kan skrämma mig lite grann. Mm. För jag tänker att om jag vet vilka mina ledaregenskaper är, så vet jag också vad mina svagheter är och vad jag ska lämna till någon annan. Om jag är någon som driver framåt så behöver jag förvaltare runt omkring mig. Mm. Om jag är förvaltare behöver jag människor som driver. För där tror jag att mycket av balansgången ligger i den här processen. Det har ju talats en hel del om tydlighet, och det har ju ibland ställts i motsats till demokrati faktiskt. Mm. Vissa tycker att tydlighet är positivt och andra skräms lite av det. Vad tror du? Behöver gemensam framtid en tydlig ledare? Jag tänker att den där diskussionen är lite hopsnurrad. Jag tror att demokrati utan tydlighet är en fejkad demokrati. En ledare måste vara tydlig, och ibland tror jag att vi i tydlighet pekar med hela handen och säger att så här ska det vara. Och det tror jag inte kanske behövs, det behövs i vissa frågor, men inte generellt. Att däremot ta en tydlighet där människor säger, det här är jag duktig på, det här kan jag, det här vill jag, hit är vi på väg. Gör ju också att de människor jag leder får möjlighet att säga, vänta nu, här håller jag inte med dig, eller förklara mer för nu förstår jag inte. Har vi inte en tydlighet, då vet jag inte heller vad det är jag har emot mig. Eller med mig. Men alltså som medarbetare, om jag har en chef som inte är tydlig, då är jag bara allmänt förvirrad. Då vet jag inte heller när jag ska säga ja och när jag ska säga nej. Men en tydlig ledare som säger, det här är ditt mandat, det här är ditt ansvar, jag delegerar det till dig, det här är mitt ansvar, skapa förutsättningar för mig som medarbetare eller församlingsmedlem att säga, här vill jag protestera, eller här vill jag haka på och vara med på tåget. Så jag tror att de två hänger väldigt, väldigt tydligt ihop faktiskt. Det har ju också talats en del om detta med delat ledarskap. Det senaste förslaget är ju att man ska ha en kyrkoledare och 2 biträdande ledare. Och flera av de här kandidaterna som har ställt sig till förfogande har ju sagt att de gör det just på grund av att de kan tänka sig vara biträdande ledare. Men tredelat ledarskap, tror du att det kan fungera? Oj. Alltså jag vet inte exakt hur man har tänkt att det ska se ut. Jag har inte sett den strukturen. Den tror jag att någon har gjort, så att säga. Spontant kan jag tänka att det låter lite som varken hackat eller malet. Jag tror inte att en ledare någonsin ska vara ansvarig för allt. Man har ett övergripande huvudansvar, men man kan inte allt. Ta exemplet om förvaltarskap och driv till exempel. Man är sällan både och. Man är sällan både en väldigt god processledare och lyssnare och samtidigt en inspirerande talare som vill framåt. Det är ganska sällsynt att man har de där båda sidorna i sig. Så en ledare behöver kompletteras. Men jag har lite svårt att förstå vad man säger. Vi ska ha 3 ledare fast ännu mer ledare än de andra. Det kanske är en lysande idé. Men jag har inte sett hur den strukturen ser ut, så jag kan inte riktigt uttala mig om det egentligen. Nybygget Kristna Samverkan, som sen blev Evangeliska Frikyrkan, startade på det sättet. Man hade 3 stycken ledare utåt med olika ansvarsområden. Kanske går. Men har man en? Nu har man en. Ja. Eller 2. Eller en. Alltså är det med tydlighet. Man har en utåt. En utåt. Men det är som sagt flera kandidater som har sagt att de inte vill vara ensam ledare för kyrkan. Och kan det vara så att vi har för höga förväntningar på våra ledare idag? Eller kan det Absolut.
Det tror jag att vi har. Jag tror också att vi har för höga förväntningar på oss själva ibland. Titta på, jag roar mig ibland med att titta på våra kristna tidningar på kontakta någon, så jag säga, det har inte alls platserna heter det, med när man söker församlingsföreståndare. Man söker ju människor som inte finns. Du ska kunna predika, du ska kunna själavårda, du ska besöka de gamla, du ska gärna ha översikt över, över syn, över barnverksamheten. Den människan existerar inte. Och jag tror att vi gör samma sak här. Jag tror att det vi behöver tala om är, kan vi hitta en ledare som har förmågan att delegera både uppgifter och ansvar? För ingen människa är en superwoman eller en superman. Jag tänker mig att jag kommer ständigt tillbaka till ordet förtroendekapital. Hitta en ledare som är villig att bygga ett stort förtroendekapital, som är villig att hitta människor runt omkring sig som man vill få att växa, som man kan delegera ansvar och uppgifter till, så kan man själv ihop med en styrelse ha ett övergripande ansvar och sen delegera vidare. Det tror jag är ett klokt sätt att se på saken. Då behöver ingen vara stormannen. För det är, ibland tror jag att det är det vi söker. Mm. Ja, vi får tacka för det, för att du kom hit. Tack så mycket. Ja. Och vi ska pålysa också då att nu på fredag den 9 december så hålls alltså ett samtal med 5 stycken slutkandidater till kyrkoledarposten. Samtalet hålls i Norrmalmskyrkan i Stockholm klockan 19 på fredag. Men det sänds också på webben, så det går lika bra att följa samtalet i direktsändning via gemensamframtid.se. Vi vill också förtydliga det att alla som har sagt sig vilja att ställa upp som kyrkoledarkandidater finns kvar i processen och kan bli aktuella som biträdande kyrkoledare i det förslag som finns nu. Men de 5 som presenteras är då alltså till kyrkoledarkandidatposten. Vi ska börja avsluta här, och som vanligt så ska vi be tillsammans, och den här gången så har jag lånat några rader ut av Kajsa Tengblad och hennes bok 5 minuters paus. Sänk inte blicken i skam. I Guds ögon är vi fria, vackra och förlåtna. Gud, hjälp mig att med stolthet och i tacksamhet lyfta blicken och se mot dig. Med det så tackar vi för idag. Vi är tillbaka nästa vecka, samma tid, tisdag klockan 14. Och då är det Lasse Svensson som håller i sändningen. Tack för idag!